Marxisterna har inte gjort det enklare att se problemet klart genom att välja ekonomin som nyckeln till den sociala gåtan. Om vi betraktar ett samhälle som ett kollektivt väsen, definieras detta stora djur i likhet med andra djur, i huvudsak genom sitt sätt att försäkra sig om näring, sömn och skydd mot dåligt väder. Kort sagt, livet. Men samhället betraktas i sitt förhållande till individen kan inte ha rätt och slätt. Men samhället betraktat i sitt förhållande till individen kan inte rätt och slätt definieras genom produktionens modaliteter. Hur man än åberopar allsköns subtiliteter för att göra kriget till ett väsentligen ekonomiskt fenomen, sticker det i ögonen att kriget är destruktion och inte produktion. Lydnad och befallning är också fenomen för vilka produktionens villkor inte kan ge en tillfredsställande redogörelse. När en gammal arbetare utan arbete och utan tillstånd och utan bistånd dör tyst på gatan eller i sitt skiffe, kan denna underkastelse som sträcker sig ända in i döden inte förklaras genom livsnödvändigheternas spel. Den massiva destruktionen av vete och kaffe under krisen är inte mindre tydligt exempel. Idén om kraft och idén om behov utgör nyckeln som tillåter oss att läsa sociala fenomen. Galilei hade personligen inga skäl att smickra sig med att ha lagt ner så mycket geni och så mycket redbarhet på att dechiffrera naturen. Han drabbade åtminstone bara samman med en handfull mäktiga män specialiserade på uttolkanden av den heliga skrift. Undersökning av samhällsmekanismen hindras å sin sida av det lidelse som finns hos alla och envar. Det finns knappt någon som inte önskar att det aktuella förhållande som råder mellan befallande och underkastelse ska antingen omvälvas eller bevaras. Båda dessa begär sprider en dimma framför sinnets blick och hindrar den från att dra lärdom av historien, som överallt framvisar hur massorna drar oket medan ett fåtal håller piskan. Somliga som hör till dem som vädjar till massorna vill visa att denna situation inte endast är orättfärdig utan även omöjlig, åtminstone i en nära förstående eller fjärran framtid. Andra som tillhör dem som vill bevara ordningen och privilegierna vill visa
att oket inte väger så mycket och rent av att det är frivilligt. Från båda sidor kastar man en slöja över samhällsmekanismens radikala absurditet istället för att stirra denna uppenbara absurditet i vitöga och analysera den för att på så vis hitta maskinens hemlighet. Under alla omständigheter finns det ingen annan metod för att reflektera. Förvåningen är vishetens fader, sa Platon. Simone Weil, Förtryck och frihet, sida 174.